Ja, men vi värmer upp nu lite grann med att spela spelet som filmen vi ska prata om bygger på. Street Fighter. Det här är Street Fighter 2 heter det. Vilket Turbo är det? Turbo. Men Turbo kommer jag inte ihåg från när jag var liten. För det här är även, kom det ett Street Fighter innan det här nummer 2 eller? Eller alltså, är det här det första? Fast de kan ju inte döpa det andra spelet till nummer 2. Nej, men det har ju funnits en gammal Street Fighter, men det var så arkadspel. Ja, okej, men det här är ändå originalet skulle jag alla säga. Vi kör en liten miniturnering. Jag och Jakob börjar och den som vinner får möta Elias då. Det är lite dumt att jag börjar eftersom jag är dålig på menysystem här. Ja, jag med. Suger på det. Ska vi ta turbo där? Vad betyder ganska turbo? Intuitivt. Kan men ta normal då. Det är ja, normal är väl bra. Ja, VS Battle, ja. Vi ska spela mot den. Ja, precis. Man hade ju alltid sina favoriter här. Vem var det du helst? Spelade du den när du var liten, Jakob? Ja, för fan. Vilken var favoriten? Jag gillade ju Ryu, men även Blanka faktiskt. Ja, men jag tyckte också om Ryu mest av alla. Så men vi hade ju jag kan ta Blanka då. Okej. Som gammal capoeirista. Jag hade ju svårt för personer som inte såg ut som människor. Jag ville ju kunna relatera till figurerna. Men frågan är om jag inte kanske var Ken eftersom vi är mer lika i hårfärg. Ja, är det håret du avundas? Ja, nu är det där. Men jag hade ju jättebra hår som när jag var liten. Då hade jag exceptionellt bra hår, ska jag tillägga. Det är därför den här tunnhårigheten kanske har gjort extra ont i mig. Men jag väljer... Fan, men Ryu är ändå lite snyggare. Ja. Jag tar honom. Mer traditionell. En traditionell. Varför är din Blanka blå? Jag vet inte. Var ska vi spela då? Får vi välja det? Ja, det verkar som att du får välja. Ja, men jag trycker, men det händer ingenting. Nej, men ta nu är det attack level. Nej, ja, men vad betyder det då? Nej, men ta som det är nu. 1, 2, 3, 4, 5. 5? Nu har jag 5 va? Nu har jag 4. 5. Nu, tryck, kryss eller fan det blir. B, eller start kanske? Ja. Så? Ja, det blir det japan. Nu sätter vi igång. Men varför är du blå, Jakob? Blanka inte, ska ju vara grön. En, för mig var det också inte ett enda slag landat. Ryu får in det första. Fan, du kan ju några. Nej, men alltså så här är det. Kan man vara bra eller dålig på det här? Det är väl den är som hinner det är väl den som hinner trycka snabbast på alla knappar samtidigt. Ja, det är ju bara jag trycker bara på. Kan man bli aj satan. Nu fick jag någon stöt där. Det här är ju ett av världens mest alltså vanligaste spelen, fightingspelen som man spelar professionellt. Ja, inte just Street Fighter 2 då kanske, men alltså det är ju en djup vetenskap. Fan. Problem. Nu är det nära jag. Yes. Jag fick till den där skjutgrejen. Hadoken. Jag varit så jävla glad det är en rond till va. Ja. Ja. Men när jag bodde i New York så fanns det något, ett hamburgerhak i Brooklyn där de hade arkadspel. Jag brukade köra fan, det här ibland. Ja, sen riktigt gammal. Skulle vara där jämt. Action Burger i Brooklyn vill jag slå ett slag för. Alltså om man lär sig den där skjutgrejen, då är det bara att hålla sig på avstånd och dra den hela tiden så vinner man. Ja, fast man är ju sårbar under tiden man skjuter, så om man kan undvika den så är det ju... Okej, okay. Men jag har ju märkt att Jakob inte kan det, så för mig är det ett vinnande koncept att skjuta. Kom ihåg de övre knapparna, där är ju powerslagen så att säga. Ja, men Hadouken är väl ett powerslag eller? Jo. Nej. Oj, nu är det 1-1. Shit. Ja, det avgörs på sista. Alltså. Ja. Fast jag stör mig att den är blå. Jag vet, man vill ju spela i originaloutfitsen. Det har absolut varit noga för mig. Till och med när jag köpte leksaker ville jag inte ha någon konstig Batman-gubbe. Jag ville ha som han såg ut i serien. Allt annat är hittepå. Nej, satan. Jämt nu. Och nu är det otroligt jämt. Aj! Jakob har hittat en taktik nu. Ja. Men du bröt snyggt med en Hadouken där. Ja, det gjorde jag. Nu börjar det bli kört. Jag kommer att ta det väldigt försiktigt nu. Jag kommer att ta det otroligt försiktigt. Nej! Fan, hade du inte fått till den där elgrejen där så hade jag knäckt dig, Jakob. Nej, men det är inte slut. Det är inte slut. Yes! Fy fan! Vilken jävla underdog story. Jag har ju aldrig hållit på med tv-spel, men det är väl sjukt hur inne jag blev i det nu. Jag kände det var liksom det enda som spelade någon roll. Vad tjurig jag blev nu. Ja, då får du ut segern. Nu ska jag. Hade du någon favorit? Om Ryu var din favorit och du spelade med honom så får ju du ta han nu.
Nej. Du, vänta nu, du är ju hans store mannen som har rakat en örn på bröstet eller vad han har gjort. Han är så jävla långsam och dålig på det sättet. Jag var nog geil oftast. Ja. Så jag kör nog honom. Jag tyckte ju också att han Vega var ganska bra. Han har ju nästan som en Wolverine-klo. Däremot fick jag för mig att han var ond och då ville jag inte vara honom. Vega är ond. Ja, men visst är han. Och jag ville vara de goda. Jag gillade Dalsim ändå också. Det här är ju... Det som skiljer det här, det Super Nintendo, eller det Street Fighter 2 jag hade, då kunde man ju inte välja Balrog, Vega och... Nej, man var tvungen att vinna. Ja. Nej, de mötte man på slutet. Ja, man mötte dem. Man kunde aldrig vara dem. Men alltså, jag kör på Vega nu. Ja. Också bra hår. Fan, vad störd jag blev. Ett slag ifrån. Mm. Vart fan tjurig. Ah! Snyggt. Där, det går bra för Jocke. Det går bra för Jocke. Där. Nej, du duckar ju Elias specialare bra alltså. Shit. Du leder stort. Jocke leder väldigt stort. Men vilken jävla fick du in en sån jävla smäll för? Det är för att jag inte får några specialare eller? Nu är det jävligt. Sonic. Nej. Ja. Alltså jävlar, det är min låda. Det är ju egentligen i grunden värdelöst att hålla på med såna här spel. Är det, spelas det här idag fortfarande? Görs det såna här? Jo, gud ja. Ja, men som sagt, det nyaste Street Fighter, det spelas på den högsta av nivåer. Men jag tycker ändå det är svårt att vara bra på det här. Nej. Men alltså, de har gjort det till en jävla vetenskap. Men blir gud, den perfect? Vad fan pågår? Titta, en perfect. Där. Du fick en perfect. Men det är nu vann ju du då, eller? Är det bäst av tre? Det är som i sten, sax och påse. Eller ska jag testa att möta Elias också? Ja. Ska du göra det? Ja, det har mött alla. Det blir spännande. Det skriks mycket i det här avsnittet. Vilken mardröm att vara förälder i ett litet hem och ungar som sitter hela kvällarna med det här. Fan, ska jag vara nu då? Ja, just det. Vem ska jag vara då? Jag vill inte vara Blanka igen. E-Honda ska jag vara. Det är ju sumobrottaren med magrutor. Fast han är långsam. Kanske ska vara Dalsim. Jag hade ju bara en kompis som hade det här, så jag spelade hos honom ofta. Men hemma körde vi ju tecken med. Men lägg av din... Jag kramade ihjäl dig. Ditt könsord. Det där var ju den snabbaste omgången hittills. Ja, det där var ju... När spelade du det här sist, Elias? Igår. 12 timmar. Nej, men det var jag har inte spelat mot någon på jättelänge. Nej. Men det här, alltså, ni förstår inte hur mycket jag spelar där igen. Ja, men det är ju någon slags... Av. Han är från Indien, va? Ja. Han har många sådana... Krama igen dig. Kram. Det här var ju... Det är ju en utklassning av Guds nåd. Det här blev en perfect igen. Ja, det blev det. För er lyssnare. Ja. Men har du... Jag minns Tekken spelade vi mycket. Och då, när vi körde ett par... väldigt många, så fick man inte välja han Eddie. Nej, eftersom... Han var ju en button masher. Ja, men han höll ju på med det där brasilianska rhododendron, eller vad det heter. Det är Jakob har sysslat med. Capoeira. Ja, just det. Ja. Precis som jag kan skryta med att jag har tränat i många år. Ja, precis. Fast det är också många år sedan. För då kunde man bara trycka på två knappar och så var han liksom det gick inte att nå honom. Nej. Så man fick inte välja han. Men det verkar som att du... Som alla capoeira utöver. Ja, precis. De är untouchable. Ja. Ibland. Helt klart bäst på tv-spel. På det här tv-spelet i alla fall. På alla tv-spel kanske. Då vill jag bara, emellan oss. Jag vill bara citera då en kompis till mig, Elias. Vinnare i tv-spel, förlorare i livet. Ja, okej. Okay. Vi lämnar det så. Ja, men vi ser om filmen engagerar lika mycket som den här gör. Vi ska ju helt enkelt prata om Street Fighter från 95 tror jag. Någonstans där. Jean-Claude Van Damme och den döda B-skådisen Raoul Julia. Vi får se vart vi hamnar. Mycket nöje! Street Fighter. Mm. Byggde som inledningen antydde på ett tv-spel. Ja. Vilket ju har gjort försök ganska länge, eller många gånger, på att helt enkelt bygga filmer på populära tv-spel. Street Fighter var ju mega populärt. Det är väl milt uttryckt varierande resultat på tv-spelsfilmer. Nej, det har ju väldigt dåligt rykte om sig. Funkar så att säga. Sällan. Det har ju väldigt, väldigt, väldigt sällan fungerat. Och jag vet inte riktigt i det här fallet. Det här var ganska tidigt, va? I att göra film av tv-spel.
Det tror jag, vet inte riktigt när man börjar göra det, men så här, spontant i huvudet så hoppar det ju upp att de gjorde filmversionen av Super Mario. Ja, oh, just det. Något år tidigare än här. Också otroligt, otroligt sågad. Gud, ja. Och vad väl bedrövligt. Blandar de också animationer i den filmen? Jag tror faktiskt de gjorde det. Jag för mig det. Men det fanns också en sitcom. Ja. Nej, men vet ni vad? Var det inte sådär att det var en tecknad Super Mario-serie men som ramades in av live action? Ja, en sitcom, ja. Gick jag på trean. Ja, det gjorde det. På månaderna, ja. Det var trean, va? Ja, jag tror det var trean. Ja, kanske varit femman också. Kan ha varit. Men, ja. Men det känns i magen som det var trean. Ja, det gör nog det. Som att Skurt introducerade. Ja, det gjorde han nog mycket väl. Det var ju, de hade ju någon rap också. Ja. Mr. Mario Brothers. Jag hade ju inte de där kanalerna. Alltså, gav jag mig nästan sur ut på att jag aldrig försöker rappa någon gång. Nu bröt jag det. Ja, det var, min första ord var ju någonting med Mario Brothers. Typ. Jag hade ju de där kanalerna. Jag är ju uppvuxen med så kallad djungel-tv. SVT1, SVT2 och TV4. Kallar man det för djungel-tv? Nej, jag vet inte. Jag hade någon gammal klassiker. Var det för att när man bodde ute i djungeln då? Så ja, eller ute på landet i mitt fall. De marksända kanalerna. Ja, precis. Ja, jag har ju varit inne på det tidigare. Men, ja. Bodde man i Projects, då hade man jättemånga kanaler. Bodde man på landet, 1, 2, 4. Om inte fadern landet skaffade eller fadern, eller modern för den delen. Det kändes som att det var mer fäder som skaffade parabol på den här tiden. Ja, för mig var det ju så. Ja. Hos pappa fick jag ju titta på morgon-tv. Ja, men det var ju för att han bodde i lägenhet, eller hur? Med kabel. TV. Ja, morsan bodde ju också i lägenhet, men gud, var bara vilken jävla dykt nerköp ändå, ha lägenhet men ändå bara 1, 2, 4. Mm. Det... För bodde man i hus så behövde man ju fixa parabolantenn för att kunna se mer kanaler. Men jag hade det här Mario på VHS. Alltså filmen då? Ja. Nej, inte filmen utan de här som du pratade om, tecknade med sitcom. Ja. Hade jag inköpt på VHS. För det var ju också en grej, Sonic. Ja. The Hedgehog gick ju också som tecknad program. Den fick ju olika versioner. Det gjorde den. Det fanns ju en lite mer färgglad, barnslig version. Och sen kom det ju en mörk såhär, science fiction dystopisk version där det var... Som var väl ganska snygg, vad jag minns också. Ja, den var lite snyggare. Themelåten var väl skitcool. Sonic the Hedgehog, Sonic, it really you, Sonic, got an attitude. Något sånt där. Ja. Det var svinbra. Ja, får vi spela den lite kanske? Nej, får vi nog inte. Nej. Nej. På grund av juridiska problem. Steam heller. Men finns det någon tv-spelsfilmatisering som har varit så lyckad där man känner att där jävlar... Men det finns ju många som liksom har blivit som en egen franchise. Jag tror ju, som i alla fall har gått bra, men Resident Evil-filmerna tror jag har varit väldigt, väldigt populära. Ja, det är sant. Kanske inte jättebra filmer, men jag tror ändå de har liksom haft viss verkshöjd ändå, de där. Framförallt så har de ju varit framgångsrika, vet jag. Ja, det har de. Tomb Raider har ju försökt. Ja, Tomb Raider är aktuell nu. Mm. Så den är väl ganska lyckad. Det kom ju två filmer med Angelina. Ja. Jag minns den andra filmen, så gick jag, då kunde man köpa på SF en biljett till en hemlig visning. Man visste inte vad det var för film. Du köpte en biljett som var lite billigare och så gick det in och så var filmen en överraskning. Mm. Och jag har gjort det en gång. Jag tror inte de gör det längre. Och då var det Tomb Raider 2. Nej, men det är roligt. Ja, det är ett jättekul koncept. Du köper en biljett till, och det var också en film som inte hade haft premiär än. Mm. Det var det som var grejen också. Biolotto. Ja. Mm. Då var det Tomb Raider 2. Jag minns inte så mycket, mer än att hon under vattnet i början och ska simma ner till någonting. Och sen så kommer en haj och så tror jag hon ger en smäll på käften. Ja, så att den, och så tar hon tag i fenan och kommer upp till ytan med den. Det är ju inte bra. Nej, och inleda en film är det så. Inte om man vill så här, bygga upp någon form av trovärdighet för filmadaptioner av tv-spel. Nej. Men tv-spel som Tomb Raider... Och den typen av tv-spel har ju oftast en tydligare story som man skulle kunna liksom applicera på en långfilm. Mm. Den här filmen, Street Fighter, det är ju att man väljer en gubbe, ens kompis väljer en gubbe. Mm. Och sen så slåss man tills någon av dem har vunnit. Ja. Den är ju i grunden storylös. Ja. Mortal Kombat var ju också filmer som var så. Ja, de kom väl strax i samma veva som Street Fighter, med tror jag. Med Christopher Lambert, The Highlander. Faktiskt, Jean-Claude nekade ju en roll i Mortal Kombat-filmen. Ja. Som rollen som Johnny Cage. Mm. Och tog då Guile-rollen istället. Så att han hade kunnat... Mm. Han bytte mot en annan spelfranchise helt enkelt. Men det som det, om man ska ställa dem mot varandra, nu kommer jag inte ihåg jättemycket om Mortal Kombat, men som du sa, konceptet på spelet, inte så mycket story. Mortal Kombat-filmerna ändå har man ju byggt upp det runt att ja, men det är en turnering där ni ska mötas två mot två i någon jävla kung fu-grej. Här
springer ju folk med skjutvapen mest. Ja, det är ju... Nu kommer vi ju ganska snabbt in på en stor svaghet med filmen. Men det är ju att, nog för att storyn är väldigt svag i spelet. Men det finns ju små... Alltså varje karaktär har ju en motivation till att vara med i turneringen. Mm. Och de har några signaturmoves och bla bla bla. Men de har liksom valt att göra film, alltså bygga upp den kring någon form av... Alltså... M. Bison ska ju vara någon form av diktator då som... Mm. Han är väl en blandning mellan Darth Vader och Hitler skulle man kunna säga. Ja, lite så. Och han ska störtas då med Guile i spetsen. Mm. Som leder AAN, ja. The Allied Nations. Ja, precis. Någon form av internationell... Completely unrelated to United Nations. God armé. Ja. Ja. Det är soldater från alla länder, märker man. Mm. Världen slår samma... mot en mörk kraft. Man ser ju att de har ju sina nationsflaggor, så att alla har ju samma uniform, men så har de ju en sydligt nationsflagga. Man ser vilket som är deras hemmanation. Man ser ju belgiska soldater. Guile är ju uramerikan, spelad av en belgare. Ja. Och det hörs ju. Obegripligt att de... Att... Alltså Guile, det är ju lite, det är ett franskt klingande efternamn. Det är det ju för sig. Så att... men han heter väl såhär William F. Guile eller något sånt där. Han ska ju framstå, i spelet är han ju en så riktig helylle amerikan, en marine. Mm. Det ska han ju vara här också. Och, ja, och Jean-Claude bär ju inte riktigt upp det. Han försöker ju så gott han kan prata med amerikansk accent. Gå sådär. Det där har de ju löst förut. Jag kommer ihåg en Van Damme-film, jag tror det är Kickboxer. När det också är så här, för att där har han ju en... Han är ju huvudrollen i Kickboxer, han har ju en bror där. Och de är ju amerikaner då, men han bryter ju förstås. Och så pratar han någon gång med sitt love interest. Och hon liksom undrar sig, men hur kan ni vara bröder typ? Och han är så här, well you see, our mother was from Belgium. And when she and our father split up, I went with her to Brussels to live in. That is why I talk like this. Då har de i alla fall förklarat uselheten i engelskan. Det gör de inte här. Här kör de bara på. Men visst försöker han låta lite amerikan. Ja, han försöker ju, men han lyckas ju inte. Han betonar ju vissa grejer helt åt helvete så att meningar får en helt annan innebörd. Och det är liksom, Han försöker ju sätta orden med rätt uttal, men melodierna blir ju lite knas ibland. Ja, precis. Satsmelodin. Ja, exakt. Svajar lite. Ja. Satsmelodin. Sen är det ju också, när vi ändå är inne på huvudrollen, stjärnan, som tog en fet del av filmens budget som vi har efterforskat. Han levererar ju inte riktigt hög, alltså i verkshöjd är det ju inte på hans prestation. Nej. Men du menar att han kan bättre än vad han gör i den här filmen? Nej, jag menar att han är fullkomligt urusel. Ja, men att han är duktigare än vad han är, att han egentligen är bättre än vad han lyckas vara. Han har ju gjort en bra prestation. Det är en, tror jag faktiskt, är belgisk film med JCVD, eller huvudet på Van Damme på svenska. Där han ju spelar på, han har ju några scener på engelska när han är i Hollywood. Spelar han sig själv då? Han spelar sig själv, ja, fiktionaliserad version. Och du och jag pratade lite kort om den där inne när vi såg filmen. I den är han ju faktiskt briljant. Mm. Det finns ju en känd scen där det blir någon form av en metascen. Han är ju något gisslandrama och blir väl inskickad för att... han är ju gisslan. Han är gisslan, just det. Ja. Och han, det är väl lite att han antas ska kunna ta sig ur det för att han är Jean-Claude Van Damme. Mm. Och sen lyfts han ut ur scenen han befinner sig i på någon hiss mot kameran. Och så pratar han ju mot publiken. Han bryter fjärde väggen och gör någon monolog om sig själv. Om sig själv som är så jävla stark. Ja. Och där är det ju som att han har liksom låtsats vara usel i alla år, känns det som. Det är jättekonstigt. Alltså, den scenen är så jävla... Ja, men det kanske, han kanske bara hade en långsam mogningsprocess någonstans. Alltså, det tog väldigt lång tid för honom att komma upp på den nivån. För den är ganska ny, den där filmen. Va? Ja, men från sen efter det, i följande filmer är han ju usel igen. Så det är som att... Okej, okay, så han har varit dålig efter det? Ja, okej. Så det, jag kan inte hitta någon förklaring till det. Om det är för att han får köra på sitt modersmål som gör att... Jag men tror det hjälper. Han kan ju ändå göra... Där gör han ju... Ja, det måste vara att han får göra det på sitt modersmål och sen att monologen handlar om honom själv, hans misstag, hans kändiskap,
hans drogproblem och bla bla bla, så att det blir väl i, så på riktigt för honom. Mm. Men den är otrolig scen. Den kan jag rekommendera. Den ligger på YouTube. Kan man den titta är ju på. Jättebra. Det var ju flertalet filmjournalister skrev ju typ att baserat på den scenen enbart, helt seriöst, så menar de ju den här mannen behöver Oscars nomineras för det här liksom. Det är långt från Street Fighter, ja, och Guile. Där han är hemsk. Ja. Men han fick bra betalt ändå för Street Fighter. Det fick han ju. Filmen hade ju en budget på 35 miljoner dollar. Ganska mycket pengar 1994. 8 av de miljonerna gick ju rakt ner i fickan på Jean-Claude. 8 miljoner dollar, vilket är ungefär i svenska på den tiden. För då låg den ungefär 10 spänn. Då låg den ungefär 10, så han fick ju runda slänga 1994 80 miljoner. För att göra den här filmen? Ja. Kronor. Mm. Jo, det är ju orättvist att bo på jorden. Det är det faktiskt. Också, det finns stora. Också Raul Julia, M. Bison, skurken i filmen. Han fick ju också en fet kaka. Jag vet inte hur mycket jag inte har tagit reda på, men han fick ju också en fet kaka. Vilket också är, vi klagade ju lite grann när vi såg filmen, att hur kan så många skådespelare vara så urusla i den här filmen? Ja, men alltså... Och det är ju så att eftersom de tog så stor del av filmens budget, Jean-Claude och Julia, så hade de ju inte råd att anställa liksom... Alltså bra skådisar, utan de fick ju typ ta in folk som jobbade för minimilön. Castingen är ju katastrofalt värdelös. På väldigt många plan. Alltså de har ju såklart byggt castingen på att skådespelarna framförallt ska se ut som karaktärerna i tv-spelet. Mm. Ibland lyckas de bra, ibland lyckas de lite sämre. Mm. Ett ypperligt exempel på när de lyckas lite sämre, det är ju Ken. Mm. Ja, som ju ser mer ut att heta Kenneth och bo på Åtvidaberg i 90-talet än där han ska spela. De har ju, alltså, du sa på Åtvidaberg. Ja, jag sa fel. Och i 90-talet. Det lät som att Åtvidaberg, så att det är ett berg. Som man, det är jag så trott att det är ett berg. Som i Bamse liksom. Ja. Berg med hus på. Där bodde han på 90-talet och hette Kenneth. Och klev ned från berget och var med i men alltså också kostymvalerna på honom är ju också jättemärkliga. Ja, han ser ut som att han är basist i ett dansband. Ja, gud. Ja, men hur kan de inte bara hitta... Fast ledig innan gigget liksom. Ja, precis. Ja. Hitta en amerikan med långt blont hår. Är det så satans svårt? Men Dolph Lundgren hade de ju fan kunnat kasta. Ja. Fast han hade säkert också varit dyr. Han är lite då. För stor för den. Ja, i och för sig. Ja, han är en stor kar. Han var väl för dyr för dem på den här tiden också. Ja, Dolph var ju stor. Ja, det är sant. Då. Spela men, Punisher har han gjort också, Rolf. Ja. Mm. Han borde ju fan också ha varit värd en 8 mille på den här tiden. Ja, det var han ju tveklöst. Ja. Han var ju klass med Jean-Claude. Stjärnmässigt. Nej, sen har vi ju... De lyckas ju lite, skulle jag ju säga i alla fall, utseendemässigt med... bara för att tappa en annan karaktär. Chun-Li. Ja. Finns det ju ändå... Är ju ändå relativt lik... Det är ju ändå den karaktären som har mest kött på benen i den här filmen. Ja, men det får man ju säga. Det är ju hon har en tydlig backstory. Som har en motivation. Ja. Det är ändå kul att hon har en tydlig backstory. Det är ju i kontrast med övrigt i filmen. Alltså, den är ju svag. Existerar ju inte. Den är svag. De finns ju bara när de är med på bild, de här personerna. Ja. Men hennes backstory, alltså det är ju en klassisk att M. Bison dödade hennes pappa när hon var liten. Han var nära 20 år åt att försöka komma honom nära för att kunna ta hans liv. Hon håller ju en lång monolog om det. Om att det är därför jag är här. För att du, jadjadjada, min familj är död, jadjadjada. Under tiden M. Bison klär om från uniform till lite mer sängkammaranpassad. Lite Hugh Hefner-stil. Han har ju en sån här liksom officers-läderhatt. Och han byter till en identisk röd sammet. Ja. Och röda tofflor också. Mm. Ja. Men han har ju också en comeback till hennes långa monolog. Mm. Nej, men hon säger ju där att hon beskriver för honom hur hon minns hur han och hans trupper intog byn och dödade familjen och så. Och så säger han något i stil med "The day I graced your village with my presence was the most important day of your life. But for me... It was Tuesday." Men det finns ju en del guldrepliker. Ja, fast han är ju ändå bra i den här filmen. Ja, men man märker, alltså, det är ju klassskillnad på Julia och övriga i den här filmen. Han hade ju, jag läste det när vi kollade igenom med filmen, att han hade ju, alltså, Raul Julia var ju, alltså, det var ju en bra
skådis. Mm. Mest känd som familjen Adams pappan. Ja, mm. Gomez i två långfilmer där. Och har gjort mycket annat. Ja. Så här, kvalitets, verkligen. Så superskådis, verkligen. Och det här är ju också, det här är hans allra sista film. Han var ju långt gången i cancer under inspelningen. Han dog i princip i inspelningen. Men han hade ju tydligen, när han då studerade sin karaktär och sådär, så hade han ju bestämt sig att närma sig det här på ett shakespeareanskt sätt. För han hade ju sett likheter mellan M. Bison och Richard den tredje i Shakespeare-pjäsen och har ju valt att då gestalta det så. Mm. Vilket ändå någonstans lyser igenom. Ja. Han kastar ju ändå pärlor för svin, får man ju säga. Mm. Ja. Jag ger mig fan också på att han har tittat på gamla Hitler-tal. Ja. För när han håller sina tal så har han en väldigt tydlig liksom gestikulering med handen och den här brinnande passionen som han utstrålade. Det är jo. Hitlereskt. Jo, han hade tydligen studerat Hitler och Stalin väldigt hårt också. Ja. Som hade ju också en liknande talstil. Ja, han dog ju innan filmen hade premiär. Va? Ja, det gjorde han. Han slapp se åbäket. Ja. Vilket han ändå måste ha varit rätt nöjd med. Jag säga. Ja. Men ändå sorry trist att en sån fin skådespelare får avsluta karriären med en sån här film. Han förtjänade ju så otroligt mycket bättre. Men han gjorde det ju för att hans barn var fans av tv-spelet. Sant. Vilket ju är extremt behjärtansvärt. Ja, fast det värsta. Då är det ju ett väldigt vackert sätt att avsluta. Det är ett väldigt osjälviskt val det här. Jag tycker snarare så att han, jag tror att han visste nog innerst inne att det här var en pissfilm. Men han gjorde det för sina barn som en sista. Han visste säkert att han skulle dö också. Fast det var också ett tragiskt. Vi har ju läst samma grej som du om det där. Och då så sa han ju det att barnen var ju stora fans. Att han kände att de ville göra den här filmen för att de tyckte om det. Så att de kunde titta på någonting och liksom ha kul tillsammans. Att pappa gör någonting ni kan tycka om. Mm. Och han fick ju liksom inte uppleva det. Mm. Vilket är också... Det allra tråkigaste är ju... Att eftersom barnen är fans av tv-spelet så hatar de ju den här filmen. Ja. För att det är ju en pissadaption. Ja, det fanns väl en stor ilska från fansens sida när de såg den här filmen. Mm. För att det är ju väldigt många dåliga val som har gjorts. Ja, men det är ju ingen fighting heller. Nej, men återigen, för att knyta tillbaka där vi började resonemanget någonstans. Mm. Att de liksom ramar in det som att det måste bli en väpnad konflikt mellan den här världens motsvarighet till FN-styrkor och den här diktatorn, så blir det ju alltså det är ju jättemycket eldstrider istället för fighting. Och det är obegripligt varför de har gjort det så. Ja, för de hade ju alla val de kunde ju, eftersom spelet i sig inte har någon story överhuvudtaget. Nej. Så hade de ju 100% fria händer i hur de ville utveckla det där. Ja. Och så väljer de att gå åt det hållet. Och det är ju, som du säger Elias, helt obegripligt. Mm. De skulle ha gått Mortal Kombat-spåret. Jag menar, han hade kunnat ha fått någon diktator som hade hyst en stor fighting-turnering. Ja. Typ, ja, vinnaren får den här 3-tons guldelefanten jag har byggt eller något. Ja, men jag menar, om den är gjord primärt för att blidka liksom fans som älskar spelserien, kör bara rakt av då med så här pissig backstory på varje karaktär. Ja. Som att de bara, en ursäkt för att de ska vara med i en turnering. Ja. Kör så. Och det konstiga också är i fighting-scenerna så är det så här ganska det är snabba klipp, det är ganska nära i kamera så att man kan inte se fighterna riktigt. Alltså mer rimligt hade ju varit att ställa kameran så som man ser när man spelar så att det är lite alltså profilfighting. Ja, men det var väl, de är ju för lata för att göra det här. För nu har de ju löst det på det absolut enklaste sättet. Mm. Det är ju liksom ett slag, klipp, ett slag, klipp. Mm. Precis. Det är ju liksom inga längre koreograferade scener. Nej. Vilket är märkligt också, för det läste vi ju att fight-koreografen i filmen är en herre som heter Benny the Jet Urquides. Mm. Som... är en själv en professionell fighter. Han var länge obesegrad kickboxare. Han är en av tidernas bästa. Världskänd för sina fighter. Hysteriskt snabba kicksparkar. Ja, och han har bland annat känd för filmtittare i filmen Dragons Forever med Jackie Chan, där han har en ikonisk fightscen med honom. Det första vi reagerade på var att man skymtar Benny the Jet i en scen när... en fängelsetransport och han är en av internerna då som sitter i bakluckan, höll jag på att säga. Och sen tänker man, ja, han kommer ju vara med och användas i fightscener, men det är han inte.
Han dyker aldrig upp mer. Nej, han slåss ju aldrig. Han slåss aldrig. Han är statist. Han är statist. Och sen visade det sig att han var fightkoreograf då. Men det känns också så konstigt. Han kan inte ha fått haft så mycket att säga till om. För han borde ju veta bättre. Alltså tydligen var det väl mycket med film schemat. För att tydligen när själva filminspelningen skulle börja, vad jag förstod det, så visste inte alla, alltså filmbolag och så vidare, att Raul Julia var så pass sjuk. Mm. För att troligen när han väl skrev på kontraktet, antar jag, så hade han väl inte tagit det, alltså tagit upp det, eller så trodde han väl kanske att han var ju under behandling, så att ja, men det här grejer jag. Så när han dyker upp och är utmärglad och inte liksom kan pumpas upp riktigt, eftersom han dessutom går på cancerbehandling, så var ju folk så här att det här måste vi lösa. Så att det, för att deras fight, för att det finns ju egentligen en enda som man ändå egentligen kan kalla den stora fighten i filmen, och det är ju med Guile och Bison. Mm. Och den är ju inte så spektakulär. Nej. Självklart, för att han inte orkar göra sådana grejer. Jag tror det är den enda scenen där de har den här kamerapositionen, så att det känns som ett fightingspel typ. I övrigt är det, och men det är ju mer att den är lång, för särskilt lång. Bra är den ju inte. Nej. Och de slarvar ju även bort alla karaktärers egenheter och unika moves de har och hur de ser ut och så vidare. Jag menar, E. Honda spelas av en hawaiiansk kille, och som de ramar in i filmen att han är en hawaiiansk sumobrottare. Mm. Det var alltså för svårt att hitta en sumobrottare från Japan som kan säga några repliker och slåss lite. Mm. Alltså, hur fan är det möjligt att de inte bara fixar det? För då kan man tänka sig, ja, de kanske inte hittar någon sumo som kunde leverera repliker tillräckligt bra. Och sen 5 minuter efteråt så ser man hur andra har levererat repliker i filmen, och tänker man, nej, så kan det ju inte heller vara. Nej. Och ifall de då dessutom inte, eftersom de hade spenderat uppenbarligen stor del av budgeten på Van Damme och Raul Julia, så tänker man att den här killen som de då har castat som Honda, säg att han fick, nu hugger jag verkligen till någonting, men säg att han fick $10,000 för filmen. Hade man då hittat en faktisk sumobrottare som kunde lite engelska i Japan, och så vill du göra en Hollywoodfilm för $3,000. Mm. Då hade de ändå sparat pengar på det. Ja. För det hade man väl ändå sagt, fan, $3,000 hoppar i en Hollywoodfilm. Jag gör det. Alltså, de här lata besluten genomsyrar ju hela filmen. Mm. Ja. Men spelet i sig, där har ni haft en relation till, va, tidigare i livet. När ni var små. Började med spelet och sen filmen, eller hade ni sett filmen när ni började spela? Spelet kom först för mig. Mm. Det hör till mitt absolut vackraste julaftonsminne. När jag fick ett Super Nintendo och det var Street Fighter 2 som följde med. Och den glädjen som jag kände då, jag har sedan dess aldrig fått känna den igen. Det är den renaste formen av glädje jag har känt till dags dato. Så att jag nötte ju ganska mycket det här spelet. Men då har du ju varma minnen från det här. Extremt. Hur känns det när du spelar det nu? För nu har du ju skaffat ett sånt där litet Super Nintendo. Ja. Alltså, och det är ju inte glädjen. Man hoppas ju ska få känna den här rena, pura glädjen. Men det gör man ju inte. Det är lite trevligt och lite nostalgiskt. Men ja. Där tar det slut. Ja, där tar det ju slut tyvärr. The childlike joy. Mm. Men du spelade också, Jakob. Hade du det också? Nej, jag hade inget Super Nintendo. Jag hade vanligt Nintendo. Men jag hade nära vänner när jag var barn. Som man sa till nära vänner då. Man sa kompisar. Jag hade kompisar som hade Super Nintendo. Framförallt en kompis som bodde relativt nära mig då. Bara sådär, du vet, 10 minuter med bil på landet. Som hade mycket prylar helt enkelt, alltså flera spelkontroller och sådär. Men han hade Super Nintendo och vi spelade väldigt mycket, och det är just, undrar om vi spelar någonting annat än Street Fighter 2. Jo, det fanns något speciellt Super Mario-spel som kom till Super Nintendo, något Yoshi's Island. Ja, det var det, de två var det vi spelade, men vi spelade mycket Street Fighter. Street Fighter är ju en av de absolut största spelfranchisen som finns och fortfarande alive and well. Jag tror de är väl uppe i Street Fighter 5 nu, tror jag. Men det tror jag. Och då är det ju inte inkluderat alla såna här små spin-offs och specialare. Och det spelas ju på
Det är ett av de här spelen som spelas på högsta professionell nivå där det är tusen och åter tusentals dollar i prispotter och så vidare. Man kan ladda ner till iPhone och spela. Det kom ju fler Street Fighter till Super Nintendo också. Någonting som heter någonting med två alfa och sånt där som frontades av Vega då med Wolverine-klon och så vidare. Så att det har väl, då har det alltså aldrig slutat komma Street Fighter. Nej. Sen 87, då det första kom. 91 kom tvåan. Det första är ju som märkligt nog bortglömt. Det var tvåan som var stilbildande för fightingspel överlag och som liksom startade på riktigt framgångssagan. Nej, men det har ju blivit, alltså, som du säger, det har ju blivit i stort i e-games, kallar man det där. Jag känner mig jättegammal nu när jag frågar det. Men ja, e-sport. E-sport, ja. E-sports, ja, precis. Och det är inget roligt. Jag provar ju köpa Street Fighter 4, tror jag, till PlayStation för att jag ville liksom återbesöka spelserien. Det går ju inte att spela längre för att det är så extremt liksom på ingenjörsnivå har de skapat de här jävla karaktärerna och det är olika blockeringar och det är olika, alltså spelmekaniken är så extremt liksom genomarbetad för att passa elitspel, så men de har liksom inte gjort en anpassad nivå för hemmaspelare, alltså du kan, så att säga. Jo, du kan ju spela liksom mot datorn så att säga, eller mot AI, och det funkar väl. Men jag tycker om att spela, alltså fightingspel ska ju spelas mot andra. Ja. Så jag gav mig ut på internet och försökte. Alltså, jag tror inte jag vann en enda match, och så sålde jag spelet begagnat. Men du blev inte sporrad att träna upp dig? Och... Nej. Alltså det är så här, man måste verkligen viga månader av sitt liv för att kunna få vara med på den lägsta ligan, känns det som. Mm. Jag orkar inte. Nej. Rimligt. Ja, verkligen. Nej, men det här är ju tyvärr, alltså det tv-spelsfilmer i sig, 90-talsfilmer i sig, det är inte alltid jättehög klass på den här typen av 90-talsfilmer. Det kom självklart jättemånga bra filmer på 90-talet. Ja, de bästa filmerna är från 90-talet. Det är faktiskt så, men den här typen av filmer, alltså så att säga B-action från 90-talet, finns någonting härligt med det? Men det är ju sällan kvalitet. Men det här är ju ändå... praktkalkon. Ja, gud ja. Men tyckte ni om den när ni var små då? Nej, jag tror inte jag såg den när jag var så liten. Men jag var ändå tillräckligt ung för att om de hade gjort den lite bättre så hade jag ju älskat den här. För jag minns jag tyckte svinmycket om Mortal Kombat-filmen. Och jag tror det handlar om att där byggde de upp den mer lik spelet och karaktärerna tilläts vara mer nära originalet, liksom originalförgrunderna. Och här tror jag att man kände redan som ung att det är något som är fel här. Och att det är noll fighter. Ja, det är noll fighter. Det är lite fighter i slutet liksom. Alltså det som också är sådär som vi var inne på med hur det är upplagt och att det inte är någon, som du sa, det är ingen statisk kamera och så vidare, utan det är till exempel, så blir det ju en så att säga stor slutfight mellan Honda och Zangief, som är ju också så här klassiskt att man mötte, att när man spelade med kompisar när man var liten så var det ju Honda och Zangief ofta för att de var ungefär lika stora och så. Hela den fighten är ju jättebort slarvad. För det första så är det ju bara några sekunder. Sen slåss de ju med jättesnabba klipp. Någon gång när de slår sig igenom någon vägg och fighten fortsätter. Men dammet yr ju, så man ser dem ju inte. Nej, men alltså de ägnar ju ingen tid. Det är ju mer att de bara ramlar in i andra scener. Exakt. Och sen slåss vidare liksom. Som att det sker lite i bakgrunden. Ja, jättemärkligt. Nästan comic relief-igt. Ja. Det enda de har gjort där som är något sånär äkta, det är att Honda gör ett av sina signaturmoves med de här snabba handflatslagen. Lite snabbt. Och att Zangief faktiskt ser ut som Zangief. Han är väl mest lik av alla. En favoritkaraktär som vi fick ändå. Jo, men i filmen, Han är ju ändå rolig, för att alltså, han har ju ändå några små repliker. Och jag tyckte ändå att det var genuint roligt när Chun-Li och dem visar upp någon video för Bison att hon har kapat och ska spränga alla vapen han ska köpa för att finansiera sitt krig. Och man liksom, de visar att bomben i en lastbil rullar ner mot vapenlagret.
och Bison och de andra springer ut och vill stoppa den här, medan Zangief i panik står kvar och stirrar på tvn och skriker "Quick, change the channel!" Ja, det, en annan rolig grej är ju att han är inte konsekvent i sitt ryska uttal. Eller sin ryska dialekt, rättare sagt. Ibland är han uramerikan och ibland hör man den. The classic Russian accent. Ja, han har ju amerikanska när Bison har ju någon lång monolog om varför han vill ta över världen. För att det ska bli Pax Bisonica, som man säger. Det ska bli världsfred i och med att han ska erövra hela världen och typ mörda alla. Och bygga sin egna stad som kommer att heta... Bisonopolis. Bison... Bisonopolis. Säg det, säg Bisonopolis snabbt, tiga. Men han har ju sin långa monolog där om hur han ska begå folkmord och ta över världen i fredens namn. Och när han är färdig så står ju Zangief och gråter och säger, på faktiskt amerikanska då, "That was beautiful." Han vill ju jättegärna bo i Bisonopolis. Bisonopolis, ja. Det framgår också att Bison, en del av Bisons plan är att han ska norpa Queen Elizabeth från Storbritannien och genom det få hans egna valuta att bli gångbar i resten av världen. Så den ska vara värd, en Bison dollar skulle vara värd 5 pund, tror jag. Ja, för att han försöker ju betala någon som vapenhandlare med sina då egengjorda pengar. Ja. Och de menar, men det här är ju bara monopolpengar, de är ju inte värda någonting. Ja, det kommer de bli. När jag har kidnappat The Queen of England och tvingar brittiska finansdepartementet att säga att en Bison dollar är värd 5 brittiska pund. Då kommer det vara rik. Precis. Så, det är ändå lite charmig skurkgrej sådär som alltså någonstans känns både lite barnsligt harmlöst och ganska så ont, så här att kidnap the Queen of England. Ja. Liksom, hon är en harmlös gammal dam. Men det är ju en sån Dr. Evil-plan. Det var ju det vid något tillfälle. Han startade ju någon sån här nedräkning att ni har 72 timmar på er när jag börjar avrätta gisslan. Om ni inte betalar, jag kommer inte ihåg vilken summa han säger. Men det är ju svårt att inte tänka på scenen i Austin Powers när Dr. Evil säger det. $1 million, så håll lillfingret. Exakt, och en klocka som tickar ner. Men det är ju så, han har ju sin bas i något slags sånt Inka-tempel eller någonting. Jag tror det är thailändskt. Ja, ja, för landet de är, ja, det är filmat i Thailand, men de säger ju inget särskilt land. Det heter typ såhär Chadaloo eller något. Ja, någon slags asiatiskt då. För de har ju till och med en också så här helt onödig trivia, men de har ju någon radiodiskjockey vid något tillfälle som skriker ut "Good morning, Chandaloo!" Men den är full av ganska märkliga referenser. Det känns som att de har lagt ner mer tid på Easter Eggsen än vad de har på själva huvudhistorien. Ja, det finns många såna här små grejer. Det här konstverket på Bison. Ja, det finns ett, precis, när han målad som Napoleon. På hästen ju, där som stegrar. Det är ju en David-målning annars. Och han har bara placerat sig själv på hästen istället. Och sen har han en märklig tavla i sitt gemak också. Som på en clown som håller i ballonger. Som tydligen ska vara en referens till John Wayne Gacy, seriemördaren. Som lurat åt sig barn genom att vara liksom en clown på barnkalas och så vidare. Det är så jävla smart. Han målade ju sedan clowntavlor i fängelset. Ja, precis. Som bland Johnny Depp har köpt någon sån tavla för typ $15 million, tror jag. Ja. Som känns ju också så här, varför, liksom, varför vill man ge $15 million till, nu är visserligen han död, Wayne Gacy, men ändå. Man känner så här att ja, jag kan tycka att han är värd de här pengarna. Det kan man efter att ha våldtäkts, mördat småbarn i åratal. Det är fristående från konsten. Är du säker på att mördaren fick pengarna? Nej, för sig, de har väl troligen inte gått till honom. Man får väl hoppas att det går till någon form av fond kanske som ska gå till familjen eller så. Då får man väl ändå hoppas att det är. Men det känns ändå lite fel på något sätt. Gör det inte det? Eller? Jo, det gör det. Så, men som sagt, det är en udda referens. En annan grej som det känns jättefel, det är i när de ska genmanipulera killen som senare blir Blanka. Han ska ju vara supersoldaten då. Och en del av det är att det injiceras väl någon form av kemisk substans i honom samtidigt som han utsätts för
Någon Clockwork Orange behandling. Han måste titta på massa starka, hemska scener och krigsfotografier och allt möjligt. Och då är det bland annat, alltså man ser på monitorn hur en människa blir skjuten i skallen. Och det är riktigt. De har liksom klippt in en faktisk märkligt avrättning i den här filmen från andra världskriget. Det är superkonstigt. Magstarkt. Ja. Men att de inte har mer respekt för den grejen än att liksom klippa in en riktig avrättning i en film som är gjord för barn. Ja, med tv-spel. Ja. Det är väldigt märkligt. Det fanns ju samma sak som med John Wayne Gacy-grejen. Det är klart att inga barn som ser den filmen fattar ju naturligtvis inte den referensen. Nej. Men det kan ju hända att man ser det med en förälder eller så också, eller sådär, ifall man är något yngre än åldersgränsen men får gå i vuxens sällskap, så att säga. Och jag tänker att i USA på den här tiden, många vuxna lär ju ha kopplat referensen. Mm. Och det kan ju inte ha känts jättebekvämt. Visst, det syns i 2 sekunder, men... Men ändå, den är väldigt tydlig. Man tänker ju på det. Ja, den sticker ju ut. För även om man inte förstår referensen i sig så stannar man ju upp. Ja, absolut. Och det är ju samma sak som du säger med avrättningen. Den syns ju kanske i en halv sekund. Men man reagerar ju på den. Precis. Det är märkligt, är det. Väldigt märkligt. Så det är mycket också när vi är inne på märkliga castings och saker som kan ha kostat pengar. Vilket också är udda, för hon är med så fruktansvärt lite i den här. Men jag tänker, hon var ju jättestor i början på 90-talet och måste ha kostat jättemycket pengar. Kylie Minogue. Ja, men det tror jag var innan hennes genombrott. Hon breakade inte först när I just can't get you out of my head. Det var ju hennes stora break. Innan. Jag tror inte hon var en superstjärna innan, det tror jag inte, utan här känns det ändå som att hon halvar runt lite, som att hon liksom, jag kanske blir skådis, jag kanske blir någon slags artist. Någon agent sa till henne, det här är bra för din karriär, tacka ja till det här. Det är en stor franchise, du får spela mot Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude som ju faktiskt var stor på den här tiden. Han var stor. Ja, det var han ju verkligen. Men den karaktären, hon spelar inte med i Street Fighter 2, eller hur? Nej. För det är bara en kvinnlig karaktär med i det spelet. Det är väl Chun-Li. Ja. Fast det, karaktären är väl från franchisen, eller har hon hamnat i franchisen senare? Jag vet inte när hon kommer, men den ska väl heta Cammy eller något sånt. Jag tror det. Och är också en marine. Och som väl funktionen hon har är någon sidekick till Guile. Hon är någon form av, hon är väl nästa officer i rang precis. Under honom. Han är väl någon colonel och hon är väl precis under honom helt enkelt. Ja, men det är så jättekonstig casting. De enda som jag tycker om, det är ju Raoul Julia och Sangief-karaktären. För Sangief blir ju en comic relief och som funkar stundtals. De har gjort honom ganska korkad. Det är mot alla odds. Ja, det framgår ju senare i filmen att han är ju mentalt utmanad, stackaren. Han har ju trott att Bison är the good guy. Egentligen är han ju god och snäll och vill väl. Ja. Men han har inte begripit riktigt. Precis. Det är ju någon av hans medhenchmen flyr under den stora slutstriden. Men han också förstår att han har jobbat ideellt genom alla år. Ja, precis. För att han frågar ju liksom, men om du visste att Bison är en ond skurk, varför har du jobbat för honom i alla år? Because he paid me lots of money. Och då tittar han ju nästan in i kameran med sorg och säger, you got paid? Exakt. Vilket visar ju tyvärr lite grann på att han har ju ett barns sinne. Han slipper också bli gripen av armén. Ja. Eftersom han då gick över på sidan precis i rätt tid. Mm. För alla andra soldater och liksom forskare blir ju gripna. Ja, inte Dalsim. Nej, han rymmer ju. Nej, han väljer ju att gå ner i templet med Blanka. Han offrar sig ju där. Just det, för att så att inte Blanka ska behöva dö själv eller om de flyr eller ja. Dalsim slarvas ju också bort. Mm. Han är liksom en vetenskapsfakir i spelet. Ja, fakir och yogamästare som... En sån som ligger på spikmattor och sväljer svärd. Precis. En självplågare. En självplågare. Masochist. Ja. I den här filmen är han en vetenskapsman som är med och avlar fram Blanka. Men gör ju honom då, han skickar ju också bilder på sommarängar och barn som kramas. Precis. Så att han inte ska bli genom ond Blanka. Precis. Men där är ju ändå, så fort Guile då ser Blanka, de var ju bästa polers. I den här stealthbåten på väg till Bison, så sätter han ju på någon form av hemvideo där de sitter och har trevligt på en restaurang för att etablera hur bra kompisar de var. Märkligt tillfälle att liksom dra igång en liksom hemvideokassetten. Ja. Ja.
Det är lite udda. Ja. När vi är på väg till den här stora... Till liksom jordens mest avgörande strid. Ja. Om inte vi liksom vinner den här bataljen. Så går jorden under. Så går jorden under. Men ja, fan, jag relaxar lite och tittar på den här filmen. Det är dessutom han som kör båten. Ja, och bestämmer sig för att titta på hemmavideon samtidigt. Nu tar vi en trip down memory lane. Ja. Men så fort han, Guile, då ser Blanka som har förvandlats till Hulken från 70-talet. Ja. Så hans första tanke är att skjuta ihjäl honom med en gång. Ja, ja, en mercy kill. Ja. Det är också så jävla konstigt. Ja. Metablerat att han saknar honom och är extremt nära. Och det första han tänker är att vi skjuter ihjäl stackaren. Like som en hund. Like a true American soldier. I cannot let mon ami live like this. Det blir lite så möss och människor där. Ja. Vilken jävla pretentiös referens du gjorde också. Det är som i den här Steinbeck-romanen där. Ja, men det är ju det så. Ja. Fast, så han Steinbeck. Tvekar ju inte lika länge, Guile, som i Steinbeck-boken. Han bara tog en sekund för honom att komma på att jag måste skjuta ihjäl honom. Jag får representera. Han har inte ens gjort något. Nej, han har blivit ful. Han har blivit Hulken. Ja, han har blivit Hulken. Ja, men nu ska han dö. Med röd peruk. Ja. Jag representerar alla lyssnare som inte har någon aning om vad ni pratar om nu. Så där den där referensen bara flög 2 meter över alla huvuden. Det tror jag inte. Jag är med er. Nej. Det tror jag inte. Jag hade ändå tyckte ändå att jag hade viss behållning i den här filmen när jag var liten. Jag kunde se den ibland, men då hade jag ju spelat Street Fighter ganska mycket. Jag hade Super Nintendo, men jag hade inte spelat själv. Däremot hade jag en kompis som hade det, så vi spelade mycket och sådant. Och sen dök den här filmen upp på TV1000, tror jag. Innan de hade ju en sån jävla märklig lösning under en period, TV1000. För de hade ju 2 kanaler. Det var TV1000 och det var TV1000 Cinema. Ja, jag tror inte det var någon större liksom nischskillnad på dem, utan det var bara 2 kanaler. För de båda visste ju bara långfilmer. Ja, exakt. Ja. Fast 2 filmkanaler då. Men jag tror att det ändå var liksom, det var typ samma kanal. Fast vi kör en film här och en film på den andra, men jag tror att de kunde skifta och så vidare. De körde i alla fall väldigt under perioder. När de körde en film så körde de en film otroligt, otroligt ofta. Mm. Så det var som de hade liksom en filmplaylist som gick under en period och sen så liksom körde de nästa. Men under en period, det här är liksom så jävla före internet, då lanserar de ju TV1000 1, TV1000 2 och TV1000 3, Cinema 1, Cinema 2 och Cinema 3, som var samma kanal fast med en timmes förskjutning. Så att om du sitter och tittar på en film och sen inser, shit, chipsen tog slut, jag hinner till Maxi innan de stänger, så gör man det på under en timme eller 2 timmar då, så kan man fortsätta se filmen. En timme senare så börjar ju den i kanal nummer 2. Liksom. Då hinner man catcha upp, ja. Eller om telefonen ringer så att säga, så kan man pausa en timme. Ja, för då fanns det inga mobiler då. Nej, det fanns inte heller, utan då ringde ju någon jävla krulltelefonsladd liksom, som man fick sitta och gaffla i liksom. Om inte någon var ute på internet samtidigt förstås då. För då gick det inte att ringa hem överhuvudtaget. Alltså det här är ju en sån här historia som, om du berättar den för en yngre generation, så är det som när vi fick höra hur ens morföräldrar berättade om hur det fanns 1:an och 2:an. Ja. Men det är ju vansinnigt analogt. Jag vet inte, ja. De körde den några år, kommer jag ihåg. Men det var ju väldigt speciellt. Extremt speciellt. TV1001, TV1002, TV1003. Ja, för det var bara förskjutningar, va? Det var en timmes förskjutning på varje kanal. Ja. Så man hade ju liksom 2 eller 3 chanser blir det kanske. Så du kan ju liksom, du kan ju börja se en timme på filmen. Pausa, liksom bara vänta en timme. Och sen kanske bara se en halvtimme. Vänta en halvtimme till och fortsätta på TV1003. Eller om man slog på TV1001 och inser att, åh, det här vill jag se, men jag har missat början. Exakt, då kunde man liksom bara vänta in tills den börjar. Och sen byter man tillbaks till TV1001. Ja. Det var ju frustrationen kring att det här fanns som TiVo föddes. Ja. Mm. Ja, man kan spola tillbaks och bara se spela saker, in på sin spela box. In och spola tillbaks. Och sen när man till slut valde att lansera TiVo i Sverige, så hade man dessutom redan ett par år innan lanserat Netflix, Viaplay, HBO och så vidare. Så att TiVo fyller ingen funktion i Sverige. Nej, men när de
när de introducerade i Sverige TiVo som hette TiVo. Ja. Det var ju Kom Hem tror jag som gjorde det. Ja, och det var ju kanske 3 år sedan de gjorde det. Ja. Vilket är så otroligt märkligt. Däremot hade ju Viasat inspelningsbara digitalboxar långt tidigare. Ja, det hade väl också. De kom ju början på 2000-talet. Också, ja, men jag vet inte. Nej, i boxar, Robert. Ja, boxar. Men det kom senare tror jag. Men jag tror ändå Viasat med sitt parabolutbud var först med inspelningsbara boxers. Ja, okay. Konkurrenterna var ju Kanal Digital då. Så antingen köpte, för sig 2 parabolutbud alternativ på den här tiden. Det var Viasat eller Kanal Digital. Och Viasat hade ju TV1000. Den andra hade ju Kanal Plus heter det då. Det är det som C-more nu tror jag som TV4 köpte allt vad det är. Hade man Viasat hade man inte 5:an. För den fick man på Kanal Digital. Ja, men man hade 3:an på Viasat och så vidare. Så man kunde liksom inte ha 3:an och 5:an samtidigt. Nej. Först Boxer kom. Om man då bodde ute på landet förstås. Kabel-tv som din far hade. Det var ju inga problem. Däremot kunde man ju inte spela in saker som... Det var jävligt krångligt att leva och titta på tv på den här tiden. Ifall vi har några lyssnare här som är födda, jag skulle säga år 2000 och under förstås. Så ni förstår inte... Vilket struggle det var. Nej, the struggle is real. Ja, men Street Fighter kan man väl konstatera inte är en toppen adaption av ett spel. Nej. Nej. Det är det ju inte. Ja, men bara att de har satt Jean-Claude, eller att de har gett honom en inspirerande monologscen. Mm. Ett sånt där brinnande tal. Det får ju liksom tala för hela, alltså det får symboliserade raden av dåliga val som är Street Fighter. Ja, den genomsyras ju egentligen av katastrofalt usla beslut. Ja. Som har tagits från första sekunden till att den tar slut. Precis. Enligt regissören läste jag att Capcom, det här bolaget då som äger, alltså spelbolaget som äger Street Fighter-franchisen. Regissören hävdar ju att Capcom älskade den här filmen. Mm. Capcom är väl ett japanskt företag. Mm, och han förstod nog inte japanska. De sa nog att det här var inte bra. Nej. Stämningsansökan var det. Ja, precis. De sa med ett leende att vi kommer stämma ärslet av dig. Och han bara, de älskar det. Ja. Antagligen. Ja. Ja, men Street Fighter. Det är sorgligt att det skulle vara kronan på Raul Julias karriär. Men så var det. Mm. Mm. Nästa gång trampar vi ju verkligen på en annan typ av klassisk. Det här är också klassisk mark, skulle jag säga. Street Fighter också. I sig. Ja. Men Street Fighter-franchisen är ändå klassisk mark. I tv-spelsammanhang, inte alls i film. Nej. Men nu ska vi ju mera inne på en cineastisk klassisk mark. Kanske nästan det mest klassiska som finns. Mm. Ja. Skulle man kunna säga. Mm. Det måste det väl vara. Eller i alla fall topp 3 största klassiker. Det tror jag. Mm. Vi avhandlar då Casablanca. Ja. Humphrey Bogart och Ingrid Bergman. I en film som är svartvit. Ja. Hatt och trenchcoat. Ett propellerplan. Det är ungefär som jag vet om den filmen. Filmad mitt under brinnande andra världskriget. Play it again, Sam. Play it again, Sam. Och this is the beginning of a beautiful friendship. Just det är väl de Here's två. Looking at you, kid. Det tar inte slut. Många. Det finns mycket att prata om. Oh, ja. Det hör vi ju redan. Mm. Ja. Så kom tillbaks då tills dess. Vi finns på Instagram, vi finns på Facebook och så vidare. FLF-podd. Och så ett sånt snabel innan så hamnar ni rätt. Tack för att ni har lyssnat den här gången. Vi ses nästa gång. Tack och hej. Tack.